Hej och hjärtligt välkomna allihopa till denna session som ska handla om bröstcancer ikväll. Och Pia Bergholm som är medicinsk lymfterapeut, hon håller i denna föreläsning. Pia har jobbat som lymfterapeut under ganska många år. Jag tror ända sedan den första lymfterapeutmottagningen startade i Stockholm, va? Nej, lite senare, 95. 95, okej. Okay. Du var på Röda Korset. Ja. Och sen så har du haft en lång session på Medi också som produktchef och produktspecialist. Och jobbat på Karolinska och på Olivia och haft hand om högskoleutbildningen 2007. Och håller på med den fortfarande nu i år. När den äntligen har återuppstått skulle jag vilja säga. Så det är jätteroligt att du är här och att du tar över. Och vi är glada för dig och er alla andra också. Och så vet ni att det här spelas in. Det kommer att läggas upp på SÖFs slutna Facebook-sida sen när det har redigerats. Och vi fortsätter med Pia vid ratten vid två tillfällen till i november. Nu tar vi en paus efter det här idag. Så den 11 november så är det ett webbinarium om egenvård. Och sedan den 18 så är det om venösa idén. Och då är ni hjärtligt välkomna tillbaks. Så lämnar jag ordet till dig nu, Pia. Och då ska jag göra ett litet tillägg när det gäller de venösa idémen, så kommer jag också prata om övriga idén. Men med fokus på venös ödemproblematik. Och precis som Margareta sa, så har den här serien som vi har då planerat och lagt in under den här hösten, där vi har startat med lymfsystemet, vi har pratat om hur det är uppbyggt, vi har pratat om friska cellen, cancercellen, gynekologisk cancer, och nu idag så ska jag prata om bröstcancer. Och då ska jag ta en share screen här. Välkomna till kvällens föreläsning som ska handla om bröstcancer. När jag tittar på Cancerfondens uppgifter så visar det sig idag att vi har ett antal bröstcancerfall som ligger på 10 065 stycken. Och jämför vi det med prostatacancer som ligger på 10 500 så är de fortfarande ledande när det gäller insjuknade i diagnosen. Och 10 065 fall kan man ju tycka, vad säger den siffran? Men om vi tittar på en annan diagnos, förra veckan pratade jag om gynekologisk cancer och då pratade vi om vulvacancer. Och där har vi 150-180 fall per år. Då är 10 065 fall väldigt mycket. Och det här kan man då titta på, det är ungefär 20 fall per dag som får diagnosen bröstcancer. Den kan drabbas i alla åldrar. Den vanligaste insjuknandet i bröstcancer ligger ändå kring 55 och uppåt. Det är ovanligt med bröstcancer före 40-årsåldern. Det är ungefär 5% av de cancerfallen som vi har som har är före 40-årsåldern. Hur upptäcker man då att man har en bröstcancer? Nu försvann lite av bilderna där för mig. Ja. Spelar ingen roll, jag vet ju. Och jag har tagit upp några bilder här där symptomen på att man kan ha en bröstcancer. Det kan vara till exempel att man har en indragen bröstvårta. Man kan också ha en blödning från bröstvårtan eller klar vätska som kommer ifrån bröstvårtan. Man kan också ha ett svullet bröst. Man kan också ha två svullna bröst. Man kan hitta en knöl i armhålan. Man kan ha en indragen hud. Och man kan också ha en bröstvårta som är irriterad. Man kan också ha en rodnad på bröstet som gör att det är en indikation på att man har någon form av problem som behöver undersökas. Allt i bröstet är inte bröstcancer, och det tycker jag är väldigt viktigt att veta. Jag har själv döttrar och den ena ringde förtvivlat till mig en kväll och hade hittat någonting i bröstet, och det visade så småningom att det var något ofarligt. Men det sätter lite skräck hos alla kvinnor när man känner en förändring i bröstet.
Men man kan till exempel ha ett fibroadenom som är en bindvävsknuta som är helt normal. Varför den uppstår det vet man inte riktigt, men det kan finnas fibroadenom i bröstet. Man kan också ha en vanlig cysta, och en cysta det är ju en blåsa som är fylld med vätska. En abscess, det är en blåsa men den är fylld med var. Och en abscess, den ger också ofta signaler lite utanpå huden. Det kan bli lite rött och det kan bli lite varmt och det kan vara lite ömt också. Sen kan man ha fibroadenom, och det är godartade tumörer. Och man kan ha väldigt mycket fibroadenom. Ibland kan man till och med ha så många så att man har knöliga bröst. Men som sagt, alla tumörer är inte cancertumörer, utan de kan vara av godartad art. När man har hittat en knöl i bröstet eller upplever att det är någonting som inte det brukar vara, då gör man ett besök hos läkaren som gör en trippeldiagnostik. Och den här trippeldiagnostiken, det innebär att doktorn tittar, känner och klämmer, och sen så får man göra en röntgen. Och sen så får man också göra en biopsi, ta ett vävnadsprov. Och ni vet att mammografi idag, det genomförs med det som kallas för screening. Och screening betyder egentligen bara att man vill förebygga, man vill hitta, upptäcka i tid och behandla innan det har gått för långt. Screening idag är ju Socialstyrelsen som har fattat ett beslut att från 40 års ålder upp till 74 års ålder så har man rätt till gratis screening. Och i början så går man vartannat år och sen så kan man gå tätare om det är så att man upplever att man behöver det. Efter 74 års ålder så blir man inte kallad till mammografi, men man har fortfarande rätt att gå på mammografi och det kommer heller inte att kosta någonting. Ibland är det så att man inte upptäcker riktigt eller ser exakt vad man vill när man gör en mammografi, eller kanske inte hittar den här tumören. Och då kan man med hjälp av ultraljud göra en undersökning. Det är ett alldeles utmärkt komplement till den övriga undersökningen. För här kan ultraljudet skilja på bröstkörtlar, fett och tumörer. Så att det är ett bra komplement till att se vad som händer. Det andra med ultraljud, det är ju att de här signalerna som går in i ultraljudet, så ser man på en skärm redan direkt vad man har för någonting. Till skillnad från mammografin, där man behöver vänta på att få ett svar efter att en läkare har tittat på bilderna. Den här biopsin, det är ett vävnadsprov man tar. Och man brukar använda två olika nålar. Det finns en fin nål som är 0,4 och det finns en liten kraftigare som är 0,8. Och den här sticker läkaren in i själva tumören och juckar lite fram och tillbaka så att de får in cancerceller i själva utrymmet och därmed också kan göra en bra diagnostik. Här kommer man då att undersöka det här vävnadsprovet. Och det man ser, det är vad är det för slags tumör? Är den aggressiv? Är den långsamt växande? Är den snabbväxande? Är den hormonberoende? Eller är den en ärftlig form? Så att här får man svar på en massa frågor. Och det här kommer ju då naturligtvis att sen ligga till grund för vad man får för vidare behandling. När jag jobbade på Radiumhemmet på 90-talet så lärde jag mig att vi kvinnor är väldigt dåliga på att lära oss om vår egen kropp. Under den här tiden så var det mycket skriverier i tidningar om att man skulle undersöka sina egna bröst. Och det hoppas jag att man gör fortsättningsvis trots att man går på mammografi. Lär man känna sin kropp så kan man också upptäcka olika förändringar i kroppen. Kvinnor med bröstcancer har inte samma typ av bröstcancer, utan de ser lite olika ut. Vi har till exempel det som heter lobulär cancer. Och en lobulär cancer in situ, det är en cancer som sitter i mjölkkörteln. Och den är inte spridd på något sätt, utan den ligger fortfarande i sin linda.
Det som heter duktal cancer är också det som finns i mjölkgången. Och en duktal cancer in situ, där ligger den i mjölkgången och har inte spridit sig. Om en körtelcancer sprider sig, då heter den invasiv lobulär cancer. Och är det i mjölkgången så heter den invasiv duktal cancer. När det sprider sig vidare så har vi ibland också metastaserande cancer. Vi har också någonting som heter angiosarkom. Och sarkom är ju en aggressiv cancerform. Och det är en cancerform som är extremt ovanlig för det första. Den kan drabba de som har genomgått strålterapi, det vill säga har fått strålning mot bröstet efter sin behandling, men det är extremt ovanligt. Man räknar med att ungefär 1% av de som får sarkom i bröstet av alla bröstcancerpatienter. Man kan också ha inflammatorisk bröstcancer, vi ser på bilden längre ner till vänster. Och den inflammatoriska bröstcancern, den är ju en inflammation i bröstet och den kan också tas för en mastit. Man kan ju ha en inflammation i bröstet, det är inte så ovanligt till exempel under amning att man kan drabbas av en mastit. Och när man har den här så kan man inte gå igenom mammografi för att man har så extremt ont. Och det man gör är att man gör ett ultraljud. Vanligtvis så finns det en underliggande tumör i det här området som har orsakat den här inflammatoriska bröstcancern. De här kvinnorna de får heta antiinflammatorisk medicin under en period tills det här har lagt sig. Och efter det så går man in och gör operation, strålbehandling och cytostatika behandling. Den här typen av bröstcancer är ju aggressiv bröstcancer. Sen har vi någonting som heter trippelnegativ bröstcancer. Och det är egentligen inte en formell diagnos. Utan man kan säga att det är en diagnos som drabbar unga kvinnor. Man har också sett att det drabbar afrikanska mörkhyade kvinnor i högre grad. Man kan också ha en genetisk förändring av BRCA1 och BRCA2 som jag ska prata lite mer om senare. Sen har vi Paget's disease, det är inte heller som vanligt. Där kan man ha en hudirritation kring bröstet, kring bröstvårtan och själva nippen. Som kan vara ett tecken på att man har en Paget's tumör. 90% av dem som har den här tumören har också, eller 90% av dem har en underliggande bröstcancer. Här tog jag med en bild bara på en av de vanligaste, den duktala cancern i mjölkgången. Där har vi vanliga kärl som består av olika medier. Det är ett inre media, det är ett medelmedia och ett yttre. Och där på den övre bilden där man ser de här små blåkornen så är det en begynnande cancer. Och neder till vänster så ser man hur den släpper ut och blir en invasiv cancer när den kommer ut i vävnaden och sen kommer ut i lymfsystemet eller i blodsystemet. När jag började jobba på Radiumhemmet och träffade bröstcancerkvinnor så var nog den vanligaste orsaken att man upptäckte sin knöl själv. Och sen har det ju blivit screening av bröstcancer. Och som jag sa, 65% av de som upptäcks faktiskt på mammografi idag. Och när man har då en liten cancertumör som ligger i sin linda så kan det vara svårt att känna den, för de kan vara så otroligt liten. När en tumör blir runt en centimeter eller 10 millimeter så har man möjlighet att känna den. Om man inte har en väldigt tät bröstvävnad, för då kan det även vara svårt att se på mammografin. När den blir något större
så kan man se den på mammografin ganska tidigt, fast man kanske inte kan känna den riktigt. Om den inte tas bort i det här läget så kommer den också att sprida sig till de närliggande lymfknutorna. Och så småningom, om den får vara orörd så att säga, så kommer den också att metastasera. Det vill säga den skickar ut cancer i övriga kroppen, fjärrmetastaser. Och den vanligaste fjärrmetastaseringen, det är ju lungor och skelett för bröstcancer. Ja, BRCA 1 och BRCA 2. På 1990-talet så upptäckte man två gener hos människan. Det finns både hos kvinnor och hos män. De heter BRCA 1 och BRCA 2. Det är två bröstcancerkänsliga gener. Och de producerar en massa proteiner som skyddar bland annat mot bröstcancer, gynkancer men även prostatacancer. Och jag pratade ju i det tidigare programmet om den friska cellen och replikeringen av cellen och när den muterar och det blir en cancercell och hur den kan mutera och vad den kan ställa till med. Så att när den här muterar, skadas, så minskar det här skyddet för att skydda för bröstcancer, gyncancer och prostatacancer. Och ökningen både för bröstcancer och gyncancer ökar väsentligt om man har den här genen. Och ni har säkert hört talas om BRCA 1 och BRCA 2. De som har problem med BRCA 1 och BRCA 2-genen har också män som kan bära på den här genen. Den förs inte över bara från kvinnor, utan både män och kvinnor kan bära på genen. Och när jag säger att både män och kvinnor kan bära på genen så är det ju också så att även män drabbas av bröstcancer. Män har ju bröstkörtelvävnad och i tonåren så när hormonerna sätter fart så kan det vara så att de utvecklar bröst ett kort ögonblick som sen går tillbaks därför att testosteronet tar över. En del har lite bröst genom livet. Det som är besvärande för män, det är att de är inte så upplysta att de kan få bröstcancer. De kommer ofta när bröstcancern har spridit sig i kroppen. Det kan vara att de hittar en knöl under armen i armhålan och söker av den anledningen. Men ofta så har cancern haft tid på sig att sprida sig innan de får hjälp. Och de behandlas ju självklart precis som kvinnorna. Man gör en trippeldiagnostik, det vill säga man gör en undersökning, ett ultraljud eller en röntgen. Man tar ett vävnadsprov, man tittar också om det är spridd cancer. Och utifrån de diagnostiska kriterier som man fastställer så gör man också och genomför behandling till de här männen. De får också gå igenom en bortoperering lokalt och de får också efterbehandling. Och är den hormonkänslig så kan de också få gå på hormonbehandling. Man gör också för att fastställa om det är spridd cancer, det som heter axillarutrymning. Man tar bort lymfknutor i armhålan. Och det påverkar naturligtvis en hel del transportvägar av lymfvätskan i kroppen. Och om man tar bort många lymfknutor i armhålan så kan man drabbas av lymfödem både i bröstet men också i armen och handen. Och det här är ett vanligt problem som vi medicinska lymfterapeuter stöter på. Att vi träffar patienter som har klarat av sin cancer, som gått igenom alla behandlingar men till sist är lite bedrövade över att de också har fått en svullen hand och arm. Idag jobbar man med mer försiktiga åtgärder. När det gäller axillarutrymning så har man nu i många år jobbat med det som heter sentinel-nodoperationer. Och sentinel-nodoperationen innebär att man
pyntar in ett ämne i själva tumören i bröstet som är en färg. Och den färgen kommer att sprida sig ut i lymfsystemet och in i lymfknutorna. När man öppnar i armhålan så ser man hur färgen har spridit sig till lymfknutorna, de första i armhålan. Och det kallas för portvaktsknutan. Under operationen så tar man bort portvaktsknutan, en eller två till. Och så skickar man dem till patologen. Och så tittar han om det är spridning i lymfknutorna eller om det inte är spridning. Och är det spridning i det här området, då tar man fler lymfknutor. Och är det inte spridning så stänger man helt enkelt. Och det här påverkar ju naturligtvis hur armlymfödemet kommer att utvecklas. Det man ska känna till här är att alla får inte armlymfödem heller. Även om de har genomgått både kirurgi och strålbehandling och cytostatika behandling. Men risken ökar. Och har man gjort en stor axillarutrymning och tagit bort många lymfkärl så ökar också risken för att man kan få ett lymfödem i arm och hand. Man delar in bröstet i fyra delar, ungefär som ett rutnät. Man har de två övre delarna som den ena delen går in mot bröstbenet och de andra går mot armhålan, de övre och de nedre. Och den vanligaste platsen för en tumör är den övre vänstra sidan mot axillen där man hittar en tumör. Och varför är det så då? Ja, det har jag inte fått något svar på. Jag har försökt att fråga mig fram och jag har försökt att googla mig fram varför det är så. Men jag har inte fått något vettigt svar. Någon sa att det kunde ha att göra med att det kanske var en mer körtelmassa i det området. Att det kunde vara orsaken. Men det vet man inte, som sagt. Jag pratade om ärftlig cancer. Och när det gäller ärftlig cancer så kan faktiskt både mamman och pappan vara bärare av den genetiska eller muterade bröstcancergenen. Om en förälder bär på en bröstcancergen så föreligger det 50% risk för att man kan utveckla bröstcancer. Och det är de här som jag pratade om tidigare, BRCA 1 och BRCA 2. Man räknar med att ungefär 5-10% får en form av bröstcancer som är ärftlig. Och det förvånar mig alltid lite grann när man läser. För det de skriver om i tidningar och visar program på, det är den ärftliga bröstcancern. Fast den största delen inte är ärftlig. Så att det är lite märkligt hur man fokuserar på detta. Ja, vad gör man då i de här sammanhangen? Man har gått igenom sin trippeldiagnostik. Man har tittat på tumören och utifrån de data som man har samlat in så bestämmer man också vad man ska genomföra. Och den vanligaste taktiken i de här lägena, det är kirurgi. Man går in och så opererar man bort tumören ifrån bröstet. Och det kan man också göra på lite olika sätt. Man kan operera bort bara själva knölen och då kallas det för lampektomi. Man kan ta bort en del av bröstet, en tårtbit av bröstet, en partiell mastektomi. Och man kan göra en mastektomi, då tar man bort hela bröstet. Men man kan också göra det som heter radikal mastektomi. Och då tar man inte bara bröst och bröstvårta och körtlar och mjölkgång utan man tar även den underliggande bröstmuskulaturen. Efter operationen så får man ett ordentligt ärr. Och innan ärret har läkt och man är nyopererad så brukar man sätta in ett dränage. Och det är en silikonpip som sätts in i såret i en liten öppning
för att det ska dränera bort blodblandad vätska men även lymfvätska i det här området. Och dränaget, ja, det kan man ha en till tre dygn ungefär. Och ofta så ligger man ju inte kvar på sjukhuset längre, utan man får det här dränaget och så åker man hem och sen så kan man komma tillbaks och ta bort det här dränaget. Och förhoppningsvis så har det läkt så pass bra så att det inte blir en ny serombildning. Vid operation, mastektomi, om man har kvar ett kvarvarande bröst på andra sidan, så finns det olika saker man kan gå in och göra. Man kan bland annat göra en reduktion av det stora bröstet. Det är en ganska avancerad operation där man tar bort bröstvårtan och måste flytta mycket hud för att sen sy ihop det hela och sy fast bröstvårtan igen. Det här är ju en operation som man även kan göra om man inte har drabbats av cancer. Det känsliga i den här operationen, det är själva tillbaka sy själva bröstvårtan. Det kan vara väldigt känsligt. Så, där var vi. Där har vi insättning av olika proteser. Protesen kan ju sättas framför bröstmuskulaturen, men den kan också sättas bakom bröstmuskulaturen. När man har gjort en operation och till exempel tagit bort hela bröstet med en mastektomi, så kan det inträffa att man ska genomgå en strålbehandling efter. Det finns möjligheter att göra det som heter direkt rekonstruktion av bröstet. Det vill säga man opereras, man tar bort bröstet och så lägger man in en protes med en gång under samma operationstillfälle. Och då kan man välja att lägga in det som heter expanderprotes. Och expanderprotes, det finns i två olika former. En expanderprotes med en liten pip ut i nedanför själva armhålan, där man då fyller på med vätska med jämna mellanrum för att töja ut huden så att man kan få ett bröst i det här området. En del av de här expanderproteserna, de tar man bort när man har fått en hudstorlek eller hudtänning som man önskar. Och så sätter man in en annan typ av protes. Man kan också ha expanderprotesen kvar, för det finns den typen där expanderprotesen är kvar. Och så stänger man bara den här lilla pipen. Det uppstår ibland lite problem när man går igenom behandlingar eftersom man kanske ska strålbehandlas. Och med strålbehandlingen så innebär det ju stora förändringar för huden i det här området. Och då när man ska sätta in en protes så kan det vara väldigt smart att använda en expanderprotes. Det finns ju olika typer av proteser som man sätter in också. Jag vet inte om ni kommer ihåg, för ett antal år sedan så fanns det en fransk protes som hette PIP, där man upptäckte att den orsakade en massa problem för den som hade fått den här inopererad, och de är idag vad jag har förstått förbjudna. Det finns också olika typer av proteser. Det finns de som är lite hängande och det finns de som har en gel i sig och bara ett silikonhölje. Och det finns de som har ett lite mer ett hölje som inte är slätt utan som är lite skrovligt. Och det har visat sig att den här skrovliga ytan på en del proteser kan orsaka lokal inflammation. Och lokal inflammation som pågår under väldigt lång tid kan också leda till mutation av celler och kan ge någon typ av cancer i det här området. Varför det är så, det är inte riktigt klarlagt, men hela processen tyder på att det blir irriterat i huden. Man behöver ju inte operera in en protes, utan man kan också ha lösa proteser. Och de här proteserna, de finns också som lite rundade, lite hängande, och de har lite olika ämnen i sig för att se olika ut. Och det finns också lösa bröstvårtor som man kan använda om man har tagit bort bröstvårtan eller om man har en protes som inte har en befintlig bröstvårta i sitt utförande.
Idag så finns det specialbutiker som ordnar med BH:ar och badkläder och sådana saker så att man ska kunna hantera just det här med att man har en lös protes inopererad. Jag brukar berätta en historia som inträffade när jag jobbade på Röda Korsets sjukhus på 90-talet. Då hade vi grupper och vi hade jumpa, vi hade från tå till topp hette det, och vi satt i sittjumpa och gjorde lite olika grejer. Och så gick vi runt i vår gymnastiksal och så sträckte vi på armarna och så skulle vi sätta oss på stolen, och så var det en av kvinnorna som blev alldeles tyst och alldeles förfärad och så sa hon: "Jag trodde att jag hade fått en ny tumör, men det är bara min bröstprotes som har ramlat ner." Så när vi hade hållit på att flaxa med armar och gått runt i salen så hade den lossnat från BH:n och lagt sig vid sidan om magen. Och vi skrattade gott. Och det är ganska fantastiskt när man kommer så långt att man också kan skratta åt såna här saker som inträffar. Ja, så bröstproteser, de finns i alla former och alla färger och varianter. Om man nu ändå skulle vilja operera in och göra ett nytt bröst, men man vill inte ha en bröstprotes inlagd utan man vill ta sitt eget material, då finns det ett antal lamboplastiker som man kan operera. Man har en latissimus dorsiplastik till exempel, där man tar från ryggsidan muskler, fett och kärl. Och så för man det in under huden, under armen, och för fram det på det området där man har opererat bort bröstet. Och så bygger man upp ett bröst av det här materialet som man har tagit. Ibland så måste latissimus dorsi lamboplastiken också kombineras med en liten protes, för det är svårt med den här operationen att få höjd på bröstet om man vill ha en lite större storlek. Man kan också göra det som heter Dieppe-Lambeau. Och en Dieppe-Lambeau, då tar man fett ifrån magen och då måste det finnas lite att ta av. Och när man tar vävnad härifrån så går man in under huden hela vägen upp till bröstet och så bygger man upp ett bröst på det här viset. Och det kräver att man har lite buk, och förhoppningsvis så har vi det. Vi kvinnor brukar ju vara lite duktiga på det och ha lite hull där som man kan ta. Ja, man ska gå igenom strålbehandling. Och vid strålbehandling, som jag berättade förra gången, det finns oändligt många olika stråltekniker som man använder idag beroende på vilken typ av cancer man har eller har haft. Och cancercellerna, de dör av strålbehandlingen, det gör även de friska cellerna. Men de friska cellerna, de kan återställa sig, och det kan inte cancercellerna i den här behandlingen. Strålbehandlingen kan resultera i en extrem trötthet, och det är svårt att sova bort den här tröttheten. Och när det gäller bröstcancer så brukar det handla om att man anlägger två grej. Grej är det som enheten. Grej är enheten som man strålar med. Och två grej per dag i 5 veckor ger en total grej som man ska ha när man har bröstcancer. Tittar vi på prostatacancer som strålbehandlas, så kan de få en högre stråldos ibland, upp till 6 grej per gång. Men då strålbehandlas de bara 6 gånger eller 7 gånger istället. Cytostatikabehandlingen, den kan man ju då genomföra både före kirurgi. Men man kan också ge cytostatika under själva kirurgbehandlingen. Det gäller framförallt gynekologisk cancer, bukproblem. Och man kan också ge cytostatika efter avslutad behandling. Och det är att försäkra om man har en aggressiv tumör eller en snabbväxande, eller man har redan metastaser, så kommer cytostatikan ut i hela blodomloppet och därmed också fångar upp eventuella cancerceller som rör sig i blodbanan. Det finns många olika cancercytostatika behandlingar. En del är lite mildare och en del är väldigt aggressiva.
vid cytostatika så är ju det de snabbväxande cellerna som tar stryk. Och cancercellen är ju en snabbväxande cell. Men det är även hår och naglar och ögonbryn och sådana saker. Slemhinnor. Så att de kommer ju också att påverka personen under själva cytostatikabehandlingen. Det finns ju också mycket mediciner som man kan ta för att slippa illamående till exempel. Och långtidsbehandling med cytostatika, det handlar ofta om att man har i tablettform om man ska fortsätta sin behandling. Till exempel när man har haft ett recidiv av sin bröstcancer. Man har också hormonterapi. Vi vet till exempel att en hormonkänslig tumör så måste vi ta bort hormonerna. Och det gäller såväl vid prostatacancer som vid bröstcancer. Och hormoner ges idag under en väldigt lång tid. I början på 2000-talet så gav man fortfarande period från 3 till 4 år. Och det ökades ganska snabbt att man gav terapin antiöstrogenet till 5 år och upp till 10 år. Och det här är ju för att man ska ta bort möjligheten för cancertumören att få östrogen, progesteron och testosteron eftersom de när sig av de hormonerna. En ganska sen behandling eller nyupptäckt behandling, det är ju också målinriktad behandling. Den här typen av behandling gör ju att biverkningar är mindre. När vi har till exempel cytostatikabehandling och strålbehandling så är det också mycket biverkningar som man ska leva med och försöka hantera. Och de målinriktade behandlingsmetoderna som finns idag, de underlättar. De är... fungerar på så sätt att de har mindre områden som skadas när man har den här typen av behandlingar. Om ni tycker att jag snabbar på mig lite så blev jag nog lite stressad av att jag var borta där i så många minuter. Så att jag kände att jag ska försöka hinna med allting som jag har tänkt i alla fall. Ja, vad händer då efter behandlingar och strålbehandlingar och kirurgi? Ja, vi har kanske ett stort R som ska läka. Och här brukar vi som medicinska lymfterapeuter också försöka hjälpa patienten när såret är läkt. Att man med försiktighet också kan massera ovanför R-et, nedanför R-et och vid sidan om R-et. Och när man är riktigt säker på att underliggande vävnad också har läkt så kan man med lätt hand också massera på ärret. Och det här gör man för att öka ämnesomsättningen i ärområdet. För att ärret ska bli lite plattare. Och för att det ska läka längre ner lite snabbare. Sen läker vi ju lite olika. En del får väldigt kraftiga ärr. Man kallar det för keloidärr. Det är cellnybildning i området som gör att det kan bli som en liten korv. Man kan också få ett ärr som är stramt och som också gör att det blir kontrakturer. Man har svårt att ta ut hela rörligheten. Så att man kan behandla ganska tidigt ärr för att försöka få en bättre utveckling utav det. Att ärret är rörligt ifrån underlaget. Det är också väldigt viktigt så att inte själva ärret sitter fast mot underlaget och att man inte får med sig huden när man rör sig. Något annat som kan drabba, det är ju också nedsatt känsel. Vid operation i armhålan och även borttagandet av bröstet så kan man komma åt vissa nerver som gör att man får en nedsatt känsel. Och det här kan vara kortare eller längre tid, men man kan också bli hyperkänslig. Nerven kan reagera så att man vid beröring eller vid kläder som sitter för hårt utvecklar en känslighet som är irriterande och som gör ont. Och som en nervsmärta, vet ni, den svider och bränner och det är ingenting som man vill ha. Har man svåra såna här typer av smärtor efter operation och behandlingar så finns det mediciner som man kan få
under en övergångsperiod när det här hinner att lugna ner sig lite grann. Inskränkt rörlighet, det är inte alls ovanligt vid bröstcancer. Den kan bero på flera olika orsaker. Det kan bero på det jag tidigare sa, att man har ett stramt R. Det kan också betyda att det är trångt i huden överhuvudtaget efter operationen. Man kan också ha haft väldigt ont. Man kan ha varit rädd för att röra sig och inte tagit ut rörligheten maximalt under en längre period. Och det som händer då, det är att det stelnar i muskler och det stelnar i vävnader. Och det blir ganska snabbt bindväv när vi inte rör och aktiverar arm och leder. Och här är det ju jättebra om man kan komma till en fysioterapeut och träna och få upp rörligheten. Och även muskelaktiviteten och muskelstyrkan. Ibland har man varit stilla så länge så att man också har tappat muskelstyrka. Och det är viktigt att man kommer igång med det här ganska med en gång. Har man ont, man har en förhöjd tonus, ofta i muskulaturen kring det opererade området. Man har ont i nacke och rygg för att man har spänt sig. Man kanske har börjat spänna sig redan när man fick diagnosen. Man är orolig för hur det kommer att se ut. Man är orolig för vad ska jag gå igenom. Kommer jag att bli frisk eller kommer jag att bli sjuk eller kommer jag att dö? Och det här sätter sig i kroppen med en anspänning i muskulaturen. Och när muskulaturen förhöjs i tonus, då får den inte syre och den får inte näring. Och då blir den öm därför att den lider av syrebrist och den har ingen bra näringstillförsel. Och då kan man gå och få hjälp i tidigt skede med det här. Man kan få TNS-behandling, det som är transkutan nervstimulering, som gör att man blockerar nervsmärtsignalerna upp till hjärnan. Och så får man vila lite från den här problematiken. Man kan också använda TNS där man aktiverar muskulaturen i det här området. Och då brukar det ta lite längre tid innan smärtlindringen kommer igång. Och så får man vara lite försiktig i början, för eftersom det aktiverar muskulaturen så får man också lite träningsvärk. Man kan också för smärtan gå och få akupunktur. Och man kan också få värme eller kyla som hjälper mot det smärtande området. Och har man fått ett lymfödem så måste man genast få hjälp. Och då ska man träffa en medicinsk lymfterapeut som är utbildad inom området och se till att göra det här på rätt sätt. Det den medicinska lymfterapeuten gör, det är en bedömning och tittar på hur ser svullnaden ut, hur utbredd är den, vilken rörlighet har man i den svullna delen av kroppen, fungerar finmotoriken, kan jag böja i armbågen? Har jag möjlighet att få hand, arm utifrån kroppen eller upp och ovanför huvudet? Och så bedömer man i vilket stadie den här lymfödemproblematiken ligger och så går man vidare med behandling. Det första och viktigaste som man ska ha från sin terapeut, det är information, råd och regim. Jag måste få veta vad det här är. Jag måste förstå vad det beror på. Vad ska jag göra och hur ska jag göra? Och allt det här ska man ha tid till tillsammans med sin terapeut för att ställa alla frågor. Och någonting som jag tycker är bra när man har sitt besök för en bedömning av sitt lymfödem, det är att man kanske har skrivit ner på ett papper vilka frågor man har. För det är så lätt när man sitter och pratar med terapeuten och ställer frågor att man kanske glömmer det som man egentligen var den viktigaste frågan. I första delen när man drabbas av ett lymfödem efter en bröstcanceroperation och har fått sin bedömning, så den vanligaste åtgärden är att terapeuten genomför en bandagering. Och det kan vara bandagering av bara armen eller både handen och armen. Och man ska också lära sig själv att bandagera så att man kan göra det här hemma. Allting som man kan göra varje dag, det vill säga när man är hemma på hemmaplan, det är av jättestort värde. Sen behöver man fortfarande träffa en
terapeut för att få coaching och få hjälp och få stöd och information och sådana saker. Det är otroligt viktigt. När man har fått ner volymen lite grann, då är det dags att mäta och beställa kompressionsmaterial. Och det ska vara väl anpassat, för kompressionsmaterialen ska man använda varje dag. Att få kompressionsmaterial kan vara svårt i början. Man har svårt att ta till sig att man ska behöva använda det här materialet när man har gått igenom så mycket svårt som en cancer. Men jag har träffat så många patienter genom åren som har sagt till mig: tänk om jag visste att hade jag börjat i tid med kompressionsmaterialet, så hade jag kanske inte haft det här problemet som är så stort idag. Ja, det vet vi inte. Och det kan vi inte sia om. Men med säkerhet så vet vi att det har en god funktion att se till att inte lymfödemet ökar. Och vid tidig insatt behandling, både kompression, manuell behandling och andra åtgärder, så vet vi att det är en bättre prognos för den här patientgruppen. Lymftejpning, det har vi sysslat med de senaste åren. Det är relativt nytt. Och tanken med lymftejpningen, det är att man ska lyfta huden ifrån underlaget. Och i och med att man lyfter så stimulerar man också de initiala lymfkärlen. Och det blir en aktivitet i lymfsystemet hela tiden så fort man rör på armen som är svullen. Ja, manuell lymfterapi. Det har jag lärt ut i många år och vi är fortfarande många som arbetar med det och vi är många som fortfarande tycker att det ger ett resultat. Självklart så ska man göra en bedömning vad är möjligt för den här armen och handen när det gäller manuell terapi. Och jag vidhåller att oavsett om jag inte får ner volymen så vet jag att mina patienter får en lättnad i en fettcellsomvandlad armlymfödem. Och de får en bättre rörlighet och de får en mjukare vävnad. Så att det här med manuell lymfterapi, den diskussionen kommer att fortsätta om jag så säger. Sen finns det apparater på marknaden som man kan använda som ett komplement till bandagering, kompressionsmaterial, manuellt lymfdrenage. Och då finns det en apparat som heter Lymfattach som finns nu på lite olika ställen där man lyfter huden med en sugkropp och man får lite lättare att lätta på ärren. Vävnadskonsistensökningen blir mjukare och man ökar också både blodcirkulationen och lymftransporten i det här vävnadsökningen. Och så finns det Deep Oscillation som är vibrationer ner i vävnaden som också ser till att det kommer bort en massa slaggprodukter och också ökar lymftransporten i området där man jobbar. Glöm inte att känna igenom era egna bröst. Det kan vara så att allt inte syns på mammografin och då kan man upptäcka kanske förändringar. Och allt är inte cancer i en förändring i bröstet, men det ska alltid kollas upp. Nästa vecka, då ses vi igen. Då kommer jag att prata om egenbehandling och egenvård. Och hoppas att ni kan vara med och delta den omgången också. Nu har jag gått lite över tiden, men jag har försökt att prata väldigt fort. Och jag hoppas att ni har fått med er det mesta när det gäller bröstcancer. Och tack för att ni har lyssnat på mig idag. Tack Pia. Ja. Jag vill korrigera dig. Det är inte nästa vecka vi ses. Nej, det är det ju. Det är den 11 november. Den 11 november. Ja. Och det längtar vi redan till. Ja. Och jag, tack snälla du, det var en väldigt informativ beskrivning. Ja, men du anar inte vad stressad jag var när jag blev utslängd här bara. Nej, vad händer? Jag förstår dig, man blir det. Men ja, det är med livet idag. Ja, det är så normala, är det. Normala, digitala livet. Man kan inte riktigt lita på det alltid. Nej. Nej. Men tack snälla du. Och det finns en fråga här. Och det är
en person som skriver: efter bröstoperation kan man få långvariga problem med lymfvätska, blod som samlas och som måste tas ut regelbundet. Varför händer det? Det är serombildning. Det är blodblandad vätska med lymfvätska i. Och det beror på att man har så mycket inflammatoriska processer som pågår efter operationen. Och en del människor har en benägenhet att få det här med serombildning. Och det räcker inte med att ha ett dränage efter operationen, utan det bildas hela tiden, för att den här inflammationen, den släpper inte riktigt. Till slut gör den ju det, men för en del kan det här vara väldigt besvärande. Och det är blodblandad vätska och lymfvätska som läcker på grund av inflammationen. Kan det här hålla på i massor med år? Eller är nej, det... nej. Det är en kortare period. Och det är också svårt för själva såret att läka, i och med att det hela tiden pyntar ut vätska i området. Så det blir också irriterat. Men det går över. Och det är ju så här, när man då tömmer det här så kan också själva insticket för att dra ut det här seromet kan också irritera. Och kroppen kan reagera med att det blir oroligt och börja pynta ut ännu mer. Det bästa är ju om kroppen själv kan resorbera det här och återställa. Men när det blir mängder, alltså mer än normalt, då måste man till slut ta bort vätskan utifrån. Då går läkaren in och gör en punktion helt enkelt. Är det någonting man kan göra själv under tiden när man då inte går och får det här tömt? Kan man påskynda? Ja, alltså vi vet ju inte varför vissa får det här och vissa får det inte. Och vi kan inte säga att det beror på att du har rört dig eller det beror på det här och det här. För det vet man inte idag. Man vet bara att vissa har benägenheter, och det kan ju vara att de inflammatoriska processerna startar tidigare, att man egentligen har ett bra immunförsvar, men att det här inflammationen då drar till sig så mycket vätska för att försöka läka, och det är så irriterat i det här området ändå, så att det klarar inte av att resorbera. Okej. Själv så håller jag på just nu ganska mycket med precisionsmedicin. Jag sitter i styrkommittén för GMS, som är då en svensk genomisk medicin i Sweden. Och då diskuterar man ju väldigt mycket om alla biverkningar som man har fått tidigare av cytostatika och strålning och sånt. Och man kan alltså kanske förhoppningsvis bota vissa cancer, och andra kan man liksom, man tar ett piller i veckan och klarar sig. En av mina kollegor där är en tjej med bröstcancer, och hon har en brorsa som har prostatacancer, men de har exakt samma mutation. Är det? Så att, ja, just det. Ja, och vi känner ju då, och jag jobbar ju då med många cancer, men man känner ju då att de 10 år så finns det antagligen inte patientföreningar som det finns idag. Nej. För att bröstcancerföreningen umgås med prostatacancerföreningen, men det är samma mutation, och så kanske man blir en genförening istället. Vi får väl se. Men det kommer att hjälpa oss allihopa ganska mycket, tror jag, i framtiden. Och även då med de här biverkningarna. Och jag läste igår kväll om att i USA så hade nu sjuksköterskor, onkologsjuksköterskor, tagit fasta och sammanställt kliniska riktlinjer för personer som opereras för bröstcancer. Så att man riskvärderar dem före operationen, och sedan börjar man med manuellt lymfdränage så fort man kan efter operationen, oavsett om det har hänt någonting, oavsett om man ser någon skillnad. Och så har man gjort det då under 3 månader, och då visar sig att förekomsten av lymfödem för de här patienterna, eller den patientpopulationen, har sjunkit till nästan ingenting. Och det tyckte jag var så fantastiskt. Så att det finns ju många studier som visar att patientutbildning tillsammans med manuellt lymfdränage i en start kan hjälpa patienterna jättemycket till att klara sig till ett bättre liv. Absolut. Livskvalitet.
Problemet är ju att man inte har tillräckligt med data, tycker jag, för att bara eliminera och titta på de studierna där man vill ha det svaret att inte det här fungerar. Mm. Och jag vet att jag sa förra gången att vi har ju fortfarande ansiktsödem, genitalödem, alltså ödem på barn. Om man börjar tidigt med manuellt rymdfördrage vill man ju också titta på hur mycket kan vi göra där och förebygga. Så att det är mycket kvar. Och det här är ju en tidsprövande studie eftersom själva behandlingen tar ju lite tid per patient. Mm. Men om man kan vinna mycket i prognosen längre fram för ett lymfödem så är det ju värt hur mycket som helst. Så det är värt hur mycket som helst. Ja, för att nu, vi canceröverlevare, vi kan leva i 50 år, 60 år efter en cancer. Ja. Och det kostar oss jättemycket tid för att man ska försöka klara sin egen behandling. Men även kanske då den här kompressionskostnaden som samhället tar på sig också faktiskt. Mm. Det är jobbigt med kompression, men samhället bekostar det för canceropererade. Just det. Och det kostar massor med pengar det också. Mm. I ett helt liv. Så att tidig upptäckt även för lymfödem är otroligt viktigt. Absolut. Så är det. Tack snälla Pia för det du har pratat om idag. Och den här lilla pausen fick oss att kunna presentera de styrelseledamöter som sitter här idag. Man ser ju aldrig varandra. Nej. Så att då gjorde vi så här. Så att det var... Jag förstår att du var lite nervös, men vi klarade av det ganska fint under tiden väntade med spänning på dig. Jag tänkte så här, nu ska jag ha is i magen för att jag var så stressad idag på dagen. Så jag gjorde så här, jag stängde ner allting. Och så startade jag om allting igen. Ja. Och det tog ju lite tid, men då gick allt igång igen. Jag tänkte, sådär ja, då vet jag när jag slocknar nästa gång, om jag nu gör det. Men det är något fel, för jag gjorde det 3 gånger idag. Just det du skriver. Ja, så att, och det... Det har aldrig hänt tidigare. Det har hänt idag 2 gånger. Men jag tänker också att Jonas sa att det kan vara något annat som stör i atmosfären. Ja, det behöver inte vara min dator eller min router, utan det kan ju vara något annat också. Ja. Tack snälla du, och tack alla som har varit med och lyssnat på Pia. Och som så sagt, den 11 november kommer Pia igen, och då är det egenvård och egenbehandling. Och det ser vi fram emot. Och sen vet jag att du kommer att prata om lymfatouch senare. Mm. Men det blir, tror jag, i december eller januari. Det är inte riktigt färdigt ändå. Ja. Och sen kommer du tillbaka ändå. Ja. Det vet vi. Ja. Det gör jag. Så tack snälla du. Och tack alla ni andra som var med. Och hej då. Och ha en trevlig kväll. Ja. Thank you.